Ja, men hallå där och varmt välkommen till Geek Ninjas här på YouTube. Det är jag som är Astfors och det här är Far Cry 5 där vi ska ut och rensa lite grann i Hope County. Hoppensvis kick som ass! Förra avsnittet avslutades med att jag gick på stashjakt och jag kommer att påbörja avsnittet. Därför. Jaha, det är en sån här kultare. Så är jag, tack. Oops, jag tror att jag har gjort det. My darling hubby, the bunker is flooded again. Helter, where do you put the shed key?
stendöd. Det var klantigt. Ja. Okej, vad jag ska ha här inne då? Och där skulle jag få igång den där. En gitarr är ju verkligen hjärtat. Ähä du. Nej, du, jag vill inte byta. Ja, och så en bild på sin älskade ATV. Icke rednecks. Men jag tackar och bockar och bugar för... att jag hade allting. Åtta work points. Den kan ju vara bra att ha. Auto repair likaså.
kostar 4 och den kostar 6. Ja, vi tar väl den här då. Nej. Den var det jag skulle. Så, då ska vi se vart vi är på kartan. Ja, lugn i stormen, jag kommer. Ja, han verkar vara ögon. Safe. Jag vill inte gå runt där och bara... Vi tar och kollar in ditt safe först. Hey, I need to talk to you. Ja, men absolut, vi ska. Ja. We're trapped. We're fucking trapped. I swear to God, I'm gonna kill that son of a bitch, John C. You see them Peggy's take off of my plane? I need it back. That was our only chance of getting out. I'd go myself, but my wife's pregnant and due any second, and I just don't know what I'm supposed to do. I mean, without that plane, we're fucked. Ja, please. Ja, jag hörde. I hear you. My family needs your help. Jo, men absolut. I'm sorry. I don't like getting emotional. Name's Nick, by the way. Trevligt att träffas, Nick. If I know the cult, they've taken my plane to John Seed's ranch. It's got the only other airstrip big enough to land the thing. I know it's a lot to ask, but I'm desperate, partner. I got to put you down. Då ska vi se, då öppnar vi upp kartan. Ja, då är det bara börja traska. Det är under en kilometer nu.
flash before me. Ja, det är klart vi ska klappa kissen, för att säga, men det är ingen kiss, det är en hund. Ja, men dimma upp då. Jag måste säga att jag gillar att liksom allting är öppen terräng. Det är liksom, man kan ta sig i princip vart man vill. Ja, förutom upp där tydligen. Men du, inte schysst.
Mina vänner, hur ska det här gå? Det här kommer inte gå.
Ah! Jag följer din order bara. Take no prisoners. Sådär! Det här, mina damer och herrar, får vara allt för det här avsnittet när jag tar och tar tillbaka den här ranchen helt enkelt. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Jag hoppas att ni gillade avsnittet. Gör ni det så får ni jättegärna lämna en tumme upp. Har ni någonting att kommentera? Ja, men gör det. Använd kommentarsfältet där nere. Det är där det är till för. Och skulle ni vilja se mer av det här, det hoppas vi ju såklart att ni vill, så glöm heller inte att trycka på prenumerationsknappen där nere till höger. Då ses vi igen i något annat avsnitt här på Geek Ninjas. Ha det bra, så hörs vi. Hej!